Den senaste tiden har PowerPoint vuxit enormt för mig som inspelningsverktyg. Genom att kombinera flera olika verktyg på ett fiffigt sätt kan jag göra väldigt mycket mer med mina inspelningar. I den här filmen har jag kombinerat webbkamera, skärminspelning och musik. Och så naturligtvis det som fungerar att spela in i PowerPoint sedan länge. Det finns några saker som inte fungerar i den här typen av inspelning. Åtminstone får inte jag dem att funka. Det är inbäddade filmer och det är PowerPoints automatiska undertexter. De verktyg jag har använt för att göra den här inspelningen, de finns framförallt på fliken Spela in. Där jag kan spela in min kamera, min röst och mina slides. Men också på fliken Infoga, där jag kan göra skärminspelning som jag håller på med just nu. Och där jag också kan lägga till lite olika bilder och former. Och sen har jag ju såklart också varit inne och grejat en del med animeringar. Mest för att det är roligt. Precis allting du har sett hittills är alltså inspelat med PowerPoint. Vill du veta hur jag gjorde? Häng med så ska jag lotsa dig på det vilda PowerPoint-havet. Innan jag påbörjade den här inspelningen har jag förberett mig så här. Jag har gjort två tomma slides i PowerPoint och det är de där jag tänker ha videobilden i helskärm. Och sen här i mitten har jag en slide till. Och i och med att den här inspelningen ska vara så kort så har jag faktiskt valt att lägga alla texter på samma slide och animera dem så att jag bara kan trycka fram dem i ett flöde. Det har jag valt därför att när man gör inspelningen så måste det vara helt tyst mellan slides. Och då tänker jag att jag får ett lite bättre flöde om jag har all text på en och samma slide. Man måste inte göra så. Det hade gått jättebra att också ha flera slides här. Bara jag liksom hade gett utrymme för den där tystnaden. Och sen har jag skrivit manus här nere i anteckningsfältet. Och det kan man ju då ta fram och ta bort genom att trycka på anteckningar. Sen väljer jag att jag vill starta inspelning från början. Och som du ser då så får jag mitt manus här högst upp på skärmen. Här nere har jag min slide och en liten videobild av mig själv. Och när jag känner mig redo så kan jag helt enkelt trycka igång inspelningen. Och när PowerPoint har räknat ner så börjar jag spela in. Och då kan jag läsa mitt manus lite sneglande och ändå försöka hålla ganska mycket ögonkontakt med kameran. Och så tänker jag då på att jag behöver vara tyst medan jag matar fram mellan slides. Medan däremot inom en slide så här så kan jag prata precis samtidigt som jag matar fram. I och med att jag gjorde den med animeringar. Där behövde jag vara tyst igen eftersom att jag gick över till en ny slide. Och när jag är färdig så väljer jag att stoppa inspelningen. Och sen vill jag gå tillbaka och redigera för det är lite nyckeln i det här. Och den första redigeringen jag vill göra är att jag vill få det så att se ut så som jag vill ha det med de här videobilderna. Så då går jag till första sliden och så tar jag videobilden och bara drar upp den så att den täcker hela skärmen. Jag ser att jag hamnar lite utanför där så jag får flytta ner mig en bit. Det kan duga. Och sen gör jag exakt likadant på den sista. Jag gör den så stor så den täcker hela. Och sen så flyttar jag ner den en liten bit. Här någonstans. På denna i mitten vill jag inte ha någon videobild alls och då tar jag bara och drar ut den utanför så blir den osynlig. Det är inte mer med det. Sen är det här med skärminspelningen. Den lägger jag till i efterhand. Och först behöver jag nu en tom slide där jag kan ha min skärminspelning. Så jag går till start och sen så väljer jag att jag vill infoga en ny tom bild. Det här blir jättebra. Och sen går jag till infoga. Och här hittar jag knappen för skärminspelning. Skärminspelningsverktyget lägger sig ovanpå som en liten ruta högst upp på min skärm. Och med det kan jag spela in precis vad som helst som jag kan plocka fram och visa på skärmen. Så jag skulle kunna spela in en webbsida. Jag använder det ju för att spela in i PowerPoint så att jag liksom visade hur saker funkar i PowerPoint. Eller jag kan spela in ett Word-dokument om jag vill kommentera det. Det spelar egentligen ingen roll. Utan det viktiga är att jag ser till att jag tar fram det jag vill ha på skärmen. Och sen så ser jag till att jag markerar det område jag vill spela in. Jag klickar på
markera område och sen så ritar jag en ruta över det jag vill spela in. Jag vill ha hela skärmen så jag tar den. Och sen klickar jag på startknappen för att spela in och då räknar jag den ner. Och sen är det bara att börja prata och visa saker på webbsidan. Och nu råkade jag hamna på den webbsidan där jag hämtade musiken. Så fick du se hur den ser ut också. Den heter Pixabay och den är jättebra till exempel för att hämta gratis musik. Och när jag är färdig med min inspelning så går jag högst upp på skärmen igen och så klickar jag på stopp. Och om jag nu går tillbaka till PowerPoint igen så ser du att min skärminspelning ligger här inne i PowerPoint. Oftast får jag med lite för mycket i början och slutet när jag gör en skärminspelning. Och då markerar jag den och så går jag till uppspelning och trimma. Så kan jag plocka bort sånt som inte ska vara med i början och slutet. Och här kan jag ju då lyssna och titta på bilden så att jag trimmar den precis rätt. Nu bara trimmar jag lite på morfå. Okej, det är jättebra. Nu är hela min inspelning klar. Men jag vill piffa upp den lite grann också. Jag vill ju till exempel ha en titel som åker in efter en liten stund. Så då går jag upp här på min första slide där det redan nu ligger en film. Och så väljer jag att jag vill infoga en form för att ha en bakgrund till min titel. Och så ritar jag in den ungefär där jag tror att den ska vara. Där hamnar den fint. Och sen högerklickar jag och väljer att jag vill lägga till text i den. Jag skulle vilja ha den lite grått genomskinlig. Och då går jag upp på figurfyllning och så väljer jag först att den ska vara svart. Och sen går jag till figurfyllning igen och väljer fler fyllningsfärger och transparens. Och så ställer jag den kanske här till 70% ungefär. Den får en kontur här och den vill jag inte ha så jag går till kontur och tar ingen kontur. Och sen är det bara att jag vill ha texten lite större. Jag dubbelklickar på texten och går till start och gör den så stor som det kan få plats. Och fet och fin ska den vara. Så där, det blir en fin titel. Och den vill jag att den ska åka in en liten stund efter att jag har börjat prata. Så då markerar jag min titelruta igen och så går jag till animeringar. Och så väljer jag en animering som heter svep. Men den ska inte komma svepande underifrån utan den ska komma svepande från sidan. Så där. Jag skulle vilja ha den pyttelite snabbare så jag sänker längden på animeringen. Jag vill att den ska starta med filmen. Men jag vill inte att den ska starta direkt när filmen startar utan den ska ha en fördröjning på vill säga, 3 sekunder. Och sen så ska animeringen komma. Sen vill jag ju också att den ska åka ut igen. Och då behöver jag en animering till. Då går man till lägg till animering för att göra ytterligare en animering. Och här vill jag att den ska svepa ut. Men fortfarande inte underifrån utan den ska svepa ut från höger. Och även där vill jag att det ska gå ganska snabbt. Och jag vill att det ska gå efter föregående, det vill säga efter att den har svept in så ska den ju kunna svepa ut igen. Och den kan få lov att synas i 8 sekunder. Sen tycker jag den kan svepa ut. Jag vill även ha lite bakgrundsmusik. Så då tar jag och väljer att jag vill infoga ett ljud. Och det är ett ljud jag har laddat ner till min dator. Och här finns låten jag har valt. Och jag ser till att ljudet är markerat och väljer uppspelning för att kunna välja att det ska spelas upp i bakgrunden och att det ska tonas in och tonas ut. Och sen vill jag försöka få till en superlåg volym på den här bakgrundsmusiken. Och det är inte helt enkelt för att den här volyminställningen den är ju ganska liten och svår att liksom få stanna precis där man vill. Det jag fick att funka någorlunda var att jag drog upp den så att den blev rejält stor. Och sedan zoomade in så att det blev ännu större. Och då ser jag hyfsat väl vad jag gör. Så drar jag den ända ner i botten och sen drar jag den bara precis ett litet hack upp. Så någonting. Så har jag ganska låg bakgrundsmusik. Jag zoomar tillbaka till normal storlek. Och själva ljudikonen, den kan jag göra precis som jag gjorde med videon på den här bilden.
Att jag drar ihop den lite och sen bara lägger den utanför. För den ska ju inte synas. Och sen var det inte så mycket mer här. Jo, jag hade en liten båt också. Den åkte här över. Den hittade jag på infoga ikoner. Och så sökte jag på fartyg. Och här är min lilla båt. Den hamnade nog bakom filmen. Och det löser jag genom att högerklicka på filmen och välja att den ska vara längst bak istället. Ja, här var båten. I och med att båten är en ikon så kan jag byta färg på den. Så jag väljer att den ska vara vit. Och jag drar ut den i kanten. Och sen så väljer jag en animering som heter anpassad bana. Och sen är det bara att rita hur båten ska köra. Och när banan är klar kan jag dubbelklicka eller bara trycka escape. Nu åkte ju den båten alldeles för fort så jag får även se till att jag höjer längden på båtens animering ganska så rejält. Jag höjer den till 12 tror jag. Och så vill jag att den ska starta samtidigt som filmen. Så jag väljer med föregående här också. Och kanske 2 sekunders fördröjning. Och nu är jag nöjd med alltihopa. Men nu är det jätteviktigt att jag sparar på rätt sätt. Och det jag verkligen rekommenderar det är att spara på 2 sätt. Först sparar jag den här som en PowerPoint med ett nytt namn. Och det gör jag för att jag ska ha kvar den i PowerPoint-formatet om jag vill ändra någonting i den senare. Och sen kommer jag att exportera den som en film. Så jag börjar med att spara som med nytt namn. Spara som. PowerPoint extra allt. Med inspelning. Och nu när jag har originalet sparat som PowerPoint. Så väljer jag att jag går till arkiv och exportera. Och skapa en video. Och de standardinställningar som är här funkar jättebra. Ibland gör jag så att jag går ner och väljer HD istället för full HD för att få lite mindre fil. Men det beror lite på hur lång filmen är och hur viktigt det är. Jag klickar på skapa video och exportera. Och då börjar PowerPoint här nere och räkna om den här till en riktig film. Och när det är klart, då har jag min film.